Hej, Henrik från Skistart här. Jag tänkte först, är vi inne i kundtjänst och filmar idag? Det är hit ni kommer när ni ringer in till oss eller när ni mejlar till oss. Och här idag sitter Conny, Fia, Opel och Per och kör. Så det är de ni möter. Ett härligt gäng som kan allt om skidor, och kan de inte allt om skidor så går de ut till skidexperterna i skidverkstaden. Så får de experthjälp därifrån också. Men åter till ämnet, jag tänkte berätta om ett av vinterns bästa köp, säsongen 1920. Vi har köpt in ett gäng Redster Carbon Classic, kall och universalskida. Jag har köpt in väldigt mycket, lite mjukare också, så den ska passa till damer och juniorer. Vi har även hårda, självklart kvar, men fokusera lite sortimentet även mot damsidan. Man kan få en riktigt bra tävlingsskida. Bästa belaget, ja, egentligen bästa allting. Och jag skulle nog säga att Atomiken står nog för den skidan som är lättast att få fäste på marknaden idag när det gäller tävlingsskidor. Väldigt lätt och snäll och trevlig att få fäste på. Kanonköp helt enkelt denna säsong. Tack för mig.